Hoppa och välkommen till en ny YouTube-kanal som heter HLGamers03. Det kommer bli roligt. Det vi ska göra då är gameplays framförallt. Alltså, är du en person som gillar spel och ja, alla slags spel, så ska du kolla in vår YouTube-kanal. Det är också bra för detta, för detta görs då den femte april, så det är på en söndag. Och sen 9 april, det är på en onsdag, då fyller jag år. Så då ska vi göra en liten födelsedagsvideo. Prenumerera, så kommer vi göra ännu fler videos. Någon av de andra videorna kommer den andra killen Lukas vara med. Så anyway guys, prenumerera. Så hörs vi sen. Bye!